En skutt. Nej. Kolla på en skutt. Vad ful den är. Jag vet. Kolla på de fula fiskarna. Världens fulaste. Och nu är det slut igen. Och nu ska vi dö. Och det var ingen bög. Och nu ska vi döda igen. Och det var ingen fly. What the fuck? De var så himla fula. Apan är jävla. Och den jag är bak. Nej, lesbisk. Alltså, lesbisk deodorant. Deodorant. Jag är bak också. Guy. Musikspelare. Ipsamarotsa, bocka boxa. Isamaropsa, bocka. Nej, jag vill höra på en annan musik. Isamarossa, bocka boxa. Fuck you. I'm gonna kill you, man. No, I'm gonna kill you, motherfucker. Jag byter kanal. 123.se. Jabu. I'm gonna chicka jabu bobo. Nej, nu vill jag spela spel. Nej, nu vill jag. Au, det gick sönder. Förlåt. Men nu ska vi dansa. Ballett. Som är en bögig. Så här är 3 bögarna som heter. Nej, 4 bögarna som heter. Brott.se. En bög. Guy. Vi är inte gay. Det är som gay. Okej, jag vet det. Men skit. Jag kommer ramla. Jag sa det, jag kommer ramla. Den är bäst för du är en bög. Yes. Jag har en bög. Jag är en stjärna. Men jag hatar musik. Jag är en rosa prutt. Jag är en grön prutt. Jag är blå prutt. Jag är rosa stjärna prutt. 1, 2, 3. Vad ska vi få? 1, 2, 3. Vad ska nu ske? En bög i ansiktet. Ouch. Ni är bögar så ni kan inte. Jag kan. Jag är svamp, ingen bög. Och nu är jag en bög. Jag visste inte att man kunde flyga här. Jag har ju prött en monster. Det här är en blomma. En svamp, en träd, en forskarlig tönt, en svamp och en forskarlig tönt. Hej då, vi ses imorgon part 2 med den här ubåten Olle.